välkomna till Skurups folkhögskolans sökkonsert. Vi är en ensemble, Johans ensemble. Så vi spelar en gång i veckan och det här är två låtar från vårt proggprojekt. Där vi har valt egna låtar som vi tycker om, som är proddade. Och den som jag hörde nu heter Maybe You're the Reason med The Japanese House. Och nu ska vi spela en som heter Be Good To Me av Jacob Banks. Yeah.
and trees and slides down when it's hands. Why does the shark have teeth? The shark has teeth to breathe. I see. And why does the whale have feet? Well, I don't know. Stark fanbase på internatet Gläntan som ni förhoppningsvis har fått se idag. Så då tänkte vi, det här är våran chans. Låten som ni hörde nu heter Darwin Derby och nu kommer vi spela en till som heter Corey Wong. Thank you.
Då ska vi se här, vilken kamera ska jag titta i nu då, man tror? Kanske, nu är det ingen som sköter kameran. Då tar vi den. Ja. Varmt välkomna igen till Rocklinjens sökkonsert 2021 på Skurups folkskola. Det här är en konsert som vi gör särskilt för er som söker, men även för alla andra såklart. I vanliga fall så hade vi såklart vill att ha er som söker här hos oss i denna sal. Men så blir det tyvärr inte. Men vi är väldigt glada över att kunna nå fram ändå. Detta är den sista hållpunkten i dagens digitala sök. Och vi hoppas att ni har hunnit med att kolla in våra frågestunder, digitala fikarum, rundvandringar och marknadsundersökningar. Ikväll bjuder vi som sagt på en blandning av det som vi håller på med i skolan just nu. Och det som vi kände för att hålla på med just ikväll. Så ni har ju som sagt hört en ensemble ledd av Johan Hallström. Och vi har hört ett Wolfpack-projekt. Och nu kommer vi att få höra ytterligare en ensemble som kommer berätta lite mer sen. Och vi kommer få höra ytterligare ett nyskapat projekt till denna kvällen så småningom. Jag vet inte riktigt hur vi är redo vi är än. Ni kanske börjar bli redo. Lite halvt i alla fall. Så att vi hoppas att ni har uppskattat sökupplevelsen och vi hoppas att vi får se just er i höst. No.
tell you later on when I'm old. Producerade grejer på sistone. Han har tagit med lite möjligheter att så här sampla grejer, att man typ sjunger in stämmor och så samplar man det på sin. Hallå? Det är lugnt att använda sånt live liksom. Så att man kan använda digitala grejer utan att behöva spela till klick. Ja, då har vi haft mer för någonting. Eller nu har vi sett med två projekt från två olika ensembler. Men det finns två till. Lärare väl? Det är två. Johan som är linjeledare.
Trio-projektet med Anders. Just det hade vi nyligen. För vi brukar ju ofta spela oss i den här sättningen liksom. Men Anders, en av våra ensemblare, tyckte att det var dags att bryta upp det lite. Så då hade vi ett trio-projekt där man fick spela lite random trios liksom. Och så fick man bestämma helt själv vad man skulle göra för någonting. Och ära upp det. Det var intressant att testa att ära för trio liksom. Man får tänka över sin roll lite annorlunda liksom. När det är så få. Vad har vi mer för projekt vi har haft? Tower of Power, det var med Johan. Det var förra terminen. Vad sa du? Muse har vi också haft. Med Christian, eller hur? Ja. Så det är väldigt blandat. Man får väldigt mycket information liksom. Det är nästan en ny låt per ensemble. Så att det är, alltså, man får verkligen, eller jag har känt i alla fall, man måste öva upp sitt typ plankningstempo och så här, lära sig ta in låtar på ett annat sätt snabbt. För konceptet bygger ganska mycket på att man kan materialet, eller man kan sin del liksom, när man kommer till lektionen. Och så får man jobba på det musikaliska och samspelet när man kommer dit. Så det är kul. Det är kul att man liksom kan... Man kan fokusera på samspelet istället för att lära sig på plats. Liksom. Noel, du var på väg att ropa något. Låtskriva grejen från Malmö. Låtskriva grejen från Malmö. Vilken lag på musikhögskolan? Ja, just det. Det har jag glömt bort. Herregud. Det var ett samarbete som Johan... För Johan jobbar också på högskolan i Malmö. Så han tog med sig några låtar från låtskrivarlinjen där. Så de fick skriva låtar till oss. Så fick vi liksom en demo. När de typ spelade gitarr och sjöng en låt liksom. Och så skulle vi ära upp det. Och det spelade vi in för mig. Ja. Jag var lite sjuk den perioden. Så jag var med på ett hörn. Men det är också exempel på vad man får göra här. Det är väldigt blandat liksom. När man får ära själv. Och vissa vill att man ska spela som på plattan. Och nu på sistone har vi också haft lite vick från en folklärare som heter Brita. Så då har vi haft lite så... Kulning! Då har vi gjort allt möjligt. Hon gillar att sen värma upp fysiskt i grupp innan lektionen. Så vi har sprungit runt och sett galna ut på gräsmattan innan lektionen. Hur går det för er? Det går. Ja? Går det tillräckligt bra? Får vi se efter kanske. Är det nog? Yes, tack för mig. Thank you.
var Midnight Rendezvous av Cassiopeia. Det är en låt som vi har kört på Philips uppspel. Uppspel har ni fått höra allt om idag, antar jag. Men vi bestämde oss för att göra så här. Bäst i repris, liksom. Men nu kommer det faktiskt två editions också. Det kommer två låtar från Cassiopeia till. Från första utgåvan 1979. Och den första låten vi ska spela nu heter Tears from a Star. Och sen den sista heter Swallow. Thank you.
Precis.